en squad boost i alla fall på 25. Jag har hur många som helst som jag inte behöver. Fan, som ett kasino drar den här blattepacken. Bullen Blitz. Jaha, försvarare. Ja, vad tror du? Stalin. Ja, jag fick inte följa med. Jag hamnade i kö. Nej, inte jag heller. Nej, jag fick jag in också. Jag kunde jag med. Adam tar dem. Hagelgevär, nej tack. Stationary weapons, ja kanske. We have lost. Jag dog vid Adam. Massa folk vid Adam. Ja, jag ser vad Mange tar i vägen här i korridoren. Där var det, jag satte den för bort. De dog inte av en granat i huvudet än. Alltså. Massvagn in i Bertil. Ja, satt min jävla mortal fel såklart. Bondas med stål. We have lost objective button. Nu kommer de! Ja, de har snipers på utsidan, det märkte jag. Jag stack upp huvudet. Ja, nu är de in. Nu kom planet också. Tuk-tuk-planet kom. Okej. Okay. Ja, han hette det tror jag. Så flög. Jag ser ingen plan ens. Jag är säker på att jag dog av ett plan i alla fall. Där ser jag planet. Jag har inte ens här också. Ja, någonting. Ja, bombplanen såklart. Vi som förra måndag. Ja, vi förtjänste oss med. Vi var inte med från början. Nej, så kan det så. Nej, det är bra talat. Ja, versionen är inte så. Lottos version är sådana. Att jag skjuter nu ut. Vi var aldrig med. Nej. Den här snipen. Så kan jag inte vänta mig att skjuta åt andra hållet. Åh, han har inte byta position. Förnekelse. Han skulle inte spåna in på Jocke i alla fall. Nej, det visade sig att de hade en AA stående nu. Nej, det är han med bombplanen sen som åker och bombar allting. Men då tar jag ett litet jaktplan då. Alltså, vi har förlorat objektivet Charlie. Sektor lost. We have lost the sector. Ja, vad fan, det fick vi ända i dörren. Retreat like hell. Ja, de skjuter med arslet just nu. Jag ska ta mig till A-an där nere, Bertil. 0-3 liksom, det går bra nu! Fighting against Luke Cycles! Sen dog jag. Sacha-botten kom och körde över mig. Andra hållet, Bengt. Andra hållet. Andra hållet, Bengt! Luke Cycles, hit it up! En flankande dit, och en flankande dit. Nej, vad fan! Han kommer mot Luke! Ja, han har före. Vänta på att någon skjuter honom så kan stå. Fan, det känns frukt, jag kan säga snett. Jag stod den. Åh, han gav upp så efter så lite. Order! Frukt, tack, down! Jag ser en frukt, tack! Han är feg också. Här kommer den till. Nej, det är våran. Och nu ska vi inte skjuta på. Åh, jag har skjutit på honom redan. Flugtaket, säg stöd! Nu kommer han in här. Flugtaket, säg stöd! AOV, sniper. Sentry på vår sida. Kommer han igen. Han blev död av en sniper långt bort och tänkte. Fine, flugtaket, down!
också på torskan med så mycket snipers. Ah, en Charmant kommer på högersidan. Jag har också 0-3, vad roligt. Jaha. Men varför var den här servern? Jag tyckte vi sa det. Det var ett fisk i det på tunna. Ja. Ja, men det får ju ha ställt mycket, Thomas. Han stod på sig uppe. Vad ställa mot Baggis. Kan han fäst rast hårt så? We have lost objective. Vi kan logga ut så att TG9 ska vi diskutera hur han köpte sig. Ja, precis. Kul att Sankt-Chamodden står på andra sidan väggen och kan skjuta in i rummet, liksom. Ja, han satt igenom huset. Bara sköt rakt igenom honom, liksom. First the freedom storm. Now here beside the Mercy River. 21-0 på honom. Det var nog han som körde Chamodden, tror jag. Grand Apple. The Germans were using defense in depth tactics designed to lure the enemy towards much stronger rear defenses. Sluta prata. Kan vi slå dem att det blir snabbaste omgången någonsin i Argon Forest? Jag ser att det är Grand Apple om man frågar om det var en spök pansarvagn när han körde. Men det är det som är så tråkigt att de inte lyckas balansera det där bättre. Det heißt, krig är bald förbi, men dessa gedanke fyrt sig så unverklig an. Ja, men är det där lägen där de märker att de kommer så snabbt, då borde vi få extra pansarvagnar eller någonting, liksom. För att väga upp det hela. Ja, eller det. Tycker de bara att ni är så jävla dåliga så ska det fan få vara. Bertil eller Adam? Har de tåget nu? Nej, ingen reklamfilm om SJ. Jag är ju blivit aktiv, ja. Ja. Give me the train. Mycket som är löst. Som är fullt klädd. Så jag är det som kör oss. Nej. Nej, det ser bara ut så. Det var långt fram. Det är någon som inte vet hur man håller sig borta i alla fall. Jävla sniper-fitt. Ja, vi är i sändning, Tom. We have lost objective butter. Ja. Det har inte fått sin anledning. We have lost objective apple. Alltså det kan inte stå stilla här. Det här gör inte jag någon nytta. Oj. Som sagt, där kommer jag gå rekordfort. Hur många sekunder tog det? Ja. Han har att använda tåget till egentligen. Defense. Då börjar tåget backa. We are losing objective apples. Jag tycker man bara dör från alla av sig. Nu har hon liksom. Vorsicht jetzt! Sturmsoldat! Ja, då blir det ju så Sturmsoldat! Åh! Tog jag med filja! Kan vi täta? Ja! Vi är framme vid tåget redan. Sanitäter! Seht ihr den? Sturmsoldat! Oj. Ja. Feindlicher Sturmsoldat, seid vorsichtig! Da vorne ein Sanitäter! Kannst ja fern überall. Jag har fucking fast i backen.
Ja, det är inte jag som kör så. Nej, jag märkte det. Det är... We have lost objective butter. Nej, han verkar inte veta var backen finns och sånt. Nej, han verkar inte ha koll med. Nu är han utanför sektorn också, så nu kommer tåget lösa. Nu börjar han backa. Han är lite sen. Ja, man har 17-16% hälsa. We are losing objective apples. Nej, men stanna inte nu. Backa längre för tusan. Maskingevär, eindeutig feindlich. Sturmsoldat gesichtet. Sturmsoldat, haltet ihn im Auge. We are losing objective apples. Ja, det märks ju egentligen. Mm. Ah, kunde han träffa mig därifrån. We have lost objective apples. Ja, du. Jaha, och så sprang man på ett sånt där. Oh. Elitklass. Ja. Nej, det går inte att döda den enda jäveln. Kan jag ligga fyra av vagnen? Det är beviset. Då är det någonting som är... Ja, då är det någonting som är fel. Aufpassen, Sturmsoldat! Alltså, det borde räcka att man skickar till en där. Ska jag sluta fyra? Åh, vad är det dåligt. Ja, men alltså... Jag tömde ju ett vagg i honom. Ja, men det spelar ingen roll idag. Nej. Bulletproof, yeah! Oh, jag skyller på serven. Säkert illa då. Nu kommer de in i bunkern. Nej, ah, jag är redan död, så man tittar ut bara så är man död liksom. Ja, just det. Och hur kan det vara att... Oh. Jaha, och där har vi tappat sektorn. Det är du som sa, Jocke, att det skulle gå rekordsnabbt. Ja, vi sa ju det. We have lost the sector. Excellent. Det här var ju löjligt. Jag fick mat där nere. Ja, jag har fått den. Jag har gjort 96. Vad var det, John? The enemy has reached a final objective. Hopp. De är här alltså. Ja, och så dör. Jag lyckas döda några. Passen, Granate, raus!
Oh. Det är 30 cheaters som in. Ja, det kanske är det att alla... Det är bara cheaters kvar nu på B-sätt. Alla andra flyger ju fram. Kan vara så. Broken forever. We who are alive must tell the stories of our sacrifice, our struggle, so that such horrors never happen again. The success of the Zargon offensive came at a high price and remains to this date the bloodiest battle in American history. Humor. This outcome broke the German war, leading to an armistice and peace. Nej. The Allies nation dictating terms. Det kan fan inte bli sämre än det här. Jag ska byta server i alla fall. Ja. Jag spelade Conquest innan och det gick mycket bättre. Jag tycker de kan lägga ner Conquest som spelläge överhuvudtaget. Bara. Därför det är förlegat nu. Det är ju behandlingbart. Folk, lagen kommer överens om, ska springa med sols eller mot sols, sen så gör de det bara på samma poäng. Lite så är det ju. Ingen skåd i vårt lag kom topp 5. Nej, men det är bra balans. Så. Ja. No awards. Nej, 9 av 27 highlights. Ja, jag fick lite nästan till tåget från sådana här sköt flares. Va? Ska vi inte vara kvar på den här? Jo. Just det, vi får skåd. Var kvar du, Thomas, så spelar vi på alla. Ja, då är jag kvar. Så kan du säga hur det går. Om vi kan göra den här gången då. Argon Forest. Nej, Borlum Ritz. Nej. Argon Forest. Nu blev det Argon Forest. Vi kämpar nu schon så snabbt, för snabb dator. Ja, jag får inte skylla på det. Ja. Defending. Nej, det borde inte vara samma i alla fall. Vad hände där? Eller kom vi in på samma? Nej. Jag vet inte, jag fick svart. Jag började om igen. Full Fortress. Har den bestämt sig nu? It seems remarkable. Vi var tyrkar. Jag tror det var attacken nu när de ändrade kanske. Ja, de såg att det var plötsligt. Ja, äntligen. Oh. Nej, Defenders. Vi är på andra lag. Jag är Defending, men Bange är... Jag är anfallare. Bange och Sujay är attacking. Jag är attacker också. Nej, unbalanced. Det var inte unbalanced. Jag ville byta. Men då kommer ni över sen. Ja. Så ni får lägga er där bak och bara... Kom igen nu. Eller så kommer ni över min idag. Jag spånade på mig, man. Jag borde bevisa att jag vill byta lång. Ja, jag ser flygplan. Ja, jag har ju attackerat. Jerry up! Thomas sköt. Det var ett plan där. I'm looking right at an enemy soldier. Vilket lag är ni? Det bästa. Nej, jag menar vilken grupp. Det är synd att det inte är svårt när man bara bakar. Öppna nu batter så man kan komma in i er. Jag har skiftet över. Gas. Jag rör. There's a shock trooper! Bange! Jag gick ju fort. Jaha, är det låst? Ja. Jaha. Han har bara suttit och sagt det i en kvart liksom. Det är lite så. Mitt fel. Jalla, jalla. Jalla, jalla. Så. Ska jag vara medic då? Shit vad de attackerar oss långt fram. Mhm. Ja. Fan, så där kommer. Det är ingen som lever på det här stället. Det där. Det kan man lika. Ja. Låt dem springa först. Ja. Det är grenade för det!
Ah, de var här uppe också. Ah, ja, jo, ja, märkte det. De ligger här uppe, så det är egentligen bara... Lite vid gevärskan. Ja, det går bra nu. Någon som åker med på båten? Båten? Ja, jag kan åka med. Det kan inte gå sämre i alla fall. Vi kommer åka mot backen. Enemy soldier sighted. I can see one of their soldiers. Look sharp! That soldier's one of theirs! Ah, jag tog skottet för truppen. Det är snipers där uppe liksom. Shock trooper spotted! Over there! An enemy scout! Just en sniper, ja. Ja, där framme är ni. De har snott båten. Jag märkte axeln. Mycket Red Dead Redemption eller fan det heter. Cowboyspelet kallar vi det bara. Ja, vart slakta. Men vad fan helvete. Oj. Nu. Ja. Nej, fan. Uppsatt. Jocke får rött kort snart. Det är inte barnvänligt idag. Nej, det var det inte. Kan jag inte få ett bombplan om någonting? Några tittare, men... Fan. Det där är humor. Hur fan kan de träffa mig när jag står under berget typ? Nej, nu kör vi båt här. Nej, men som... han inte klicka. De har flygplan. Mårten jävel, du ska ju upp där, skorg. Vi gör en attack här ut på udden igen. Ja, men använd ett kulspruta till dem. Jag får åka tillbaka och reparera igen. Nej, nu ska jag upp här på berget. Det känns som hela vår lag är där uppe. Ja, men jag tänker nu jävlar. Ja, jag fick en med gasgranaten. Det var alltid någonting. De bara sitter och kampar där uppe som jävla tomtar. Anfallande lag, ja. Mm. Ja, det gör de väl helt rätt i. Det är ju vi som inte rör på oss. Så att det är väl jättebra att de sitter uppe och kampar. Ja, jag tänker så. Ja, men i Defender så spelar det ingen roll. Då kan man ju kampa hur mycket som helst. Half of our forces remain. Oj, vad snabbt de tar med. Deras AA sköt ner på en gång. Så det är ingen idé att åka med bombplan. Mange, är du så långt framme? Håll dig lite. Ja, så får du... Får du assistans. Ja, några sekunder i alla fall. De kommer bakom. Jo. Oh. Ah, 05, vad är det här? Det är fullständigt. Ja, skjut ner oss så vi kan få stora båten sen istället. Ja, men det är exakt. Och så tar vi två torpeder så har hon sänkt dem. För vi är lite bättre torpeder än vad ni har.
A sentry kit is available near your location. Jag kommer ingenstans med min tank. Ja, det var värt ett försök i alla fall. Nej. Häpp, då funkar inte den taktiken. Då får vi prova med något annat. Det är ingenting som funkar. Den här som man brukar springa igenom. Ja, precis. Snipa. Då måste man ju ha, då kan man ju inte ha ett halva lager sitter och trycker bakom en kulle liksom. Nej. Va? Vi måste attackera. Måste förbi dem där. Everyone, attack A. Ja, men i helvete vad jag dör. Ja, men det, man är som en... Ja, 10, du har ju 10 och jag är ju 0. Men det är för att jag sitter i en tank liksom. Jo, men fan, en kan man ju fan döda i alla fall. Bara en med hit hela jävla tiden. Alltså jag träffar dem mitt i planeten så dör de inte. Där, nu dog han. Det är alltid något i alla fall. Jag kör över folk här. Ja, han fick oss. Ja, Bengt sköt oss där vårt och så bara steg upp och så föll den ner 5 meter fram. Nu fick han den i huvudet. Upp! Och så ner. Ja, han såg inte vad som hände. That's an enemy shot. We have taken objective apples. I'm looking at AA gun. Eyes open. 50 of our soldiers remain. Det är farligt när man har spelat andra spel. Så försöker man göra samma med det andra som man gör det. Ja. Jag fick 17 när jag dog. Ja, det är bra. Men jag chargade in Adam och körde över. Ja. Helt rätt. Vad fan ska man göra? Vilka ska Adam i alla fall? Ja. Bra. Fast det är hur mycket granat och grejer som helst på henne. Order. För extra bonus. Ja, men det har jag massor av. Ja, jag har aktiverat den som ligger i kö. Ja, det var... Nej, Bengt där i kö. Ja, jag har det. Jag har det också. Jag skadade attackdronen inte tillräckligt. 37-2. Men det var inte lite fult. För det tickar på min också, eller är det där Bengt som tickar? Det ska vara min som tickar, tror jag. Det verkar det. Enemy medic, sniper! Oh, I'm an Uber sniper. Uber sniper! Ja, den var lite bättre. 37-2 som sagt. När jag spånade in så kom han flygande. Det tackar jag för.
ligger en sniper, det är liksom det är sniper på hela bergen överallt. Det går bra i alla fall. Nej. We lost this attack. I know you fought hard, but these Turks are tougher than expected. Ja, det fick jag med. Prepare for another attack. Mm, det kan diskuteras. So jag är på Bengts sida där. Jag ser att jag dödar i någon i alla fall. Det är det jag ser. Ja. Ge mig båtplatt. Ge mig båtplatt. Ja, det låter som att Jocke vill sitta i båt. Ja, ge mig en anti-air på båten så kan vi försöka... Nej, vad fan, det tog vi slut. Nej, jag innan. Fick... Jag fick anti-airen. Jag fick också en anti-air. Jaha, då så. Men kör nära land nu då. Uppna sin styr. Kan man vara med och skydda mig? Fick du order först då? Men varför skjuter de på mig? Jag vet inte. För de är dumma i huvudet. Hallå där. Men kan du åka närmare land? Nej, du. Watch out, a soldier! Careful, enemy soldier! Spotted a soldier! Jag har ingen nytta av kanonen om du inte kör närmare. I'm looking right at an enemy soldier! Do you see him? One of their soldiers? Jag tror inte att det var någon plan uppe. Watch out, a soldier! Den rör sig ju inte ens. Har de någon båt utan? Nej, jag försöker hitta någon, men jag ser ingen. Enemy soldier! Spotted a soldier! I can see one of their soldiers! Look sharp! That soldier's one of theirs! Ja, men lägg det inte så där. Nej, han har verkligen lagt det dåligt på den där gården. Ja, nyttjar ju inte till alla pjäserna. I spotted an AA battery! Den bakre kanonen kan ju inte ens skjuta någonting liksom. Det är en sån där som inte fattar hur man gör, va? Ibland tänker på sig själv att man kan skjuta. Mött en överman toppa i vårt lag. Det är så. 48-0. Han sitter under kampar någonstans. Så då han sitter där, ja, precis. Där kommer ett flygplan. Men det är alldeles för långt bort. Jaja, det är en jävla skräp. Nu är båt framme i alla fall. Ser du, är den framför? Ja. Jag tror att han sitter i mortartrucken eller artillerien. Ja, det är något som måste han sitta i. Ja, han står ju borta med våra bas där. Ja, jag fick fegis helt enkelt. Ja, jag tog torpedbåten. Bra, bra. Det är kanonerna. Look sharp! That soldier's one of theirs! Skjuter, kan vi inte skjuta på luften så kan vi skjuta på marken då. Vattnet menar jag. Men rulla fan, gå närmare med båten. Jag åker efter dig, Maja. Jag håller på att döda här nere först. Nu kommer ett plan. Ja, det har vi. Spotted a soldier! Det var i alla fall taktiska med att de inte försöker flyga ut mot båten. Det är inga båtar i alla fall, men det garanterar ingenting. Ja, jag tog sönder mig direkt när jag åkte in av dem. Nej, nu... Han är inte död där framme, eller hoppa av. Ska
vi kan ta över det här fartyget. Yeah, enemy plane. Ta en båt istället. Där är det inte jag som står på den här medspelaren. Han fattar inte vad jag kommer att göra. Enemy soldier sighted. Det finns bara ett läge på den här båten. Ja, full fart. Rakt in i Adam ska jag. Ja, ja. Få lite närmare så vi kan skjuta. Ja, han flyttar sig jättelite närmare, men det vill inte vara den här killen som sitter i akterkanonen. Det är liksom ingen nytta av firepower överhuvudtaget. Du ser en av de där soldaterna? Det är knappt någon nytta av oss. Jag ser en av de där soldaterna. Jag ser en av de där soldaterna. Ja, och så är det där planet. Nu! Plane! Du ser det! Jag tror han har långt bort. Ja, han hade varit för långt skutt. Om Pierre skjuter på honom så... Ja, men... Ja, ja. Framåt, framåt, framåt! Du vet! Mm, precis. Sighted! An enemy plane! Sighted! An enemy soldier! Oh. You see him? One of their soldiers. It's knocking a soldier. Good. Careful! Enemy soldier! Enemy soldier sighted! Jag försöker bara stoppa alla fiender så att vi kan få planen och skeppet att skjuta på dem. När jag skjuter nu så kommer den kommer att flyga över deras flygplan här nästan. Nu har de en båt ute. Jag har dödat den där uppe, Mange. Här ligger den framför eller? Jag vet inte, vi beträffar dem en torped tror jag i alla fall. Så. I'm looking right at an enemy soldier. Om det inte var något på land som sköt. För jag ser ingenting på den här sidan. Jag ser en av våra torpedbåtar. Spotted a soldier. Som beskjuts. Do you see him? One of their soldiers. Jag ser du ser ingenting av deras torpedbåtar. Nej. Do you see one of their soldiers? Enemy soldier sighted. Watch out, a soldier. Push off! That soldier's one of theirs! Centricket sitter fan i en pansar, va? Ja, centricket. Där jag ligger ner vid vattnet, Adam, då borde vi kunna ta den, liksom. Mm. Men ingen soldier! Nej, då kommer någon som vet precis var man ligger. Nej, vi kan ju lika bra ge upp den här servern också. Ja, jag tänkte det också, om vi skulle leta efter nu. Det här är ju fan galet. Nu håller ju på att få plusstatistik till läns. Snart! Ja, i 8-12 år. Ja. Det är ju för att jag har suttit i en tank, liksom. Det går bra nu, det är 3-0 sista minuterna. Enemy soldier, sighted! I can see one of their soldiers. Det är bra att du är specifik. Sighting! An enemy soldier! Watch out, a soldier! Jag insåg att det var ett... Han står ju alldeles för långt ifrån. Push up! That soldier's one of theirs! Det kommer aldrig funka det där, liksom. I'm looking right at an enemy soldier! Do you see him? One of their soldiers. Enemy soldier, sighting! Det går inte att ta sig någonstans, liksom. Man dör ju hela tiden. Careful! Enemy soldier! I can see one of their soldiers. Det är bara att de har någon scout som skickar ut sådana här fler. Sen kan ju de bara gå och dra på oss. Sighting! An enemy soldier! Jag menar, våra scout skulle ju kunna flyga... köra sina fler på flaggan så vi kan skjuta med båten. Om båten bara kunde... Watch out, soldier! Rikta upp den. Nu har de båt framme igen. Watch out, soldier! Vi ska tracka alla scouts. Look sharp! That soldier's one of theirs! That boat's one of theirs! That's the boat, alright?
Det når inte båten eller? Kommer till höger om. Ja, jag vet, jag skjuter på den. Ja, men jag har ingen båt som kommer hjälpa mig. Ingenting när jag kastar upp granater där. Bort är det bang! Så jag fick båten. Du ser honom! Var det där är sånt? Enemy plane up there! Enemy soldier sighted! Jag tror den stora kanonen börjar fram skadad så den rör inte sig längre. I can see one of their soldiers! Jävla båten är skadad. Det är snipers överallt. Om du så backar med båten. Nej men. Spotted a soldier. Yes sir. Careful, enemy soldier. Enemy plane. Tappa 10%. Att han står så långt bort tror jag. Ja, jo. Enemy plane. Så ingen kan träffa liksom. Idiot bara. I'm looking right at an enemy soldier. Ja, men jag kan downfalla oss. Hey, hey, go! Ni står ju så långt bort så det finns ju ingen anledning. Ja, någonting träffar oss i alla fall. Ja, men det är någon kanon som har hittat rätt avstånd. Ja, jag tror jag svårt på skjuter på er. Där träffas vi igen. Alltså... Och så backar han. Någon som kallar han för noob också. Det stämmer. Yeah, enemy plane. Idiot. Ja, det var jag som kallade honom. Enemy soldier. Nej, men det är ju säkert någon som blev snipad hela tiden förut. Så han hämnas på snipers. Nu kommer en båt. Yeah, that's an enemy boat. Kommer en rakt framifrån. Ja, han ligger på eran vänstra sida. Ja, det är... Jag borde nu kunna skjuta på... Du ser här! Det är folk! Ja, jag skjuter, skjuter, skjuter. Det är ett flygplan också. Promoted! Promoted! En till båt på... höger sida. Högra båten borta. Mm. Watch out, a soldier! Ja. Jo, visst. Look sharp! That soldier's one of theirs! Enemy soldier sighted! I'm looking right at an enemy soldier. Det är inte konstigt liksom att den här fronten skadat. Vänd till de andra kanonerna, men det är... Ja. Gå in med hela båten och offra den så att vi kan åtminstone få någon. Look there, enemy boat. Jag blev större än snipern som sköt 3 skott på 2 sekunder liksom. Det är normalt va. Careful, enemy soldier. Båt.
såg jag någonstans där framme. Look sharp! That soldier's one of theirs! Ja, vi har bara 5 tickets på. 4-3-2. Watch out, a soldier! Ja, nu är bara en ticket kvar. Kom. Det är väl en någon gång till, va? Ja, det tror jag. Och vi ska ta, försöka ta den där båten så att vi har någonting. Ni ser ju han står med skeppet. Liksom. Ja, men han står ju som... Om han rider på andra leden kan ju alla skjuta. Mm. Ja, visst han är sårbar för torpeder, men... We are being reinforced with a dreadnought. Ja, men han måste lita på de andra som är på båten och skjuta sönder alla andra båtar. Ja. Mm. Luftvärnspjäsen är väldigt effektiva på det. Nej. Luftvärnspjäsen igen. Nej, jag hade inte trycka och deploy. Jag dubbelklickar fort på fan, men det hjälpte inte. Är det samma? Poängen. Det är han, Luke Håbre, som kör den där båten. Ja, det är han alla klagar på. Please don't drive again. Kom här, du ser det. 42-6, ja, han har lite bra poäng i alla fall. Bombplan. Enemy bomber! Do you see one of their soldiers? Fucking soldier! Good job! That soldier's one there! Det kan han inte ha gjort. We have lost objective apples. You see him? One of their soldiers. Enemy third sighted. Enemy soldier sighted. You see that? It's a boat. Ja, men det här ska ju hjälpa oss tydligen. Men det förstår ju för båten liksom. Båten är bakom någonstans. En torpedbåt. Det är två torpedbåtar bakom oss. Jag kan se en enemy boat. Det kom till ner skjutet, även om det flög lågt.
Det är en båt alldeles bakom som inte kommer åt. Tillräckligt. Nej. Nej, jag blir dörrar av den här Hector bara hela tiden. Need spare ammo! Jag vet ju att vi inte kommer komma vidare, men... I alla fall ta ett lån! Ja! Han hoppar in i båten och dödar henne, eller? Okej, röken är alla här, men jag tycker inte att det hjälper oss direkt. Nu är de bakom oss igen. In torpedbåt helt plötsligt. Det är ingenting som hjälper oss idag, Tom. Det är konstigt att de kan helt plötsligt sitta en torpedbåt bakom oss. Äsch. Hamnade i vattnet, så kunde jag inte använda kulsprutan. Nej, så gör det. Där var det en grön båt som attackerade. What's our order, Sergeant? A sentry kit is available near your location. Ja, och där fick de båten. Ja, de är uppe på kullen. Ja. Jävla sidor. Vad hände med stora båten för så fort? Ja, det var nog jag var med. Det var en torped som sänkte. Aha. You see him? Shock trooper. We have taken objective apples. Enemy shot! Stay alert! Roll your name! Watch it! Bra nu! Hur kan de träffa mig när jag kryper liksom bakom grejer? Jag fattar inte. Right,
bättre har det gått. Vad var det där för kallt? Någonting med mig? Jag rensade lite granater. Men vad fan? Stay alive, så man kan spåna in. Grenade out, mind you in! Men det här är ju skönt när vapnet landar om, när det är två skott kvar liksom. Gör en mantelrörelse då liksom. Förlandad. Ja, men det känns så ibland. Fucking scout! Enemy machine gun! Rensade jag på bombplanet? Var det Jocke eller? Nej. Kändes som din... Det var min stil. Ja, det var din stil. Ena sekunden var det som ett bombplan så... Då var det helt tomt. Så... Kan vi få lite bärrensning igen, tack? You see it, the subtrooper! Jag försökte rädda dig, men ni gick sådär. De är på väg runt stranden. Och lägg dig i sandkant. Shock trooper, watching! Enemy machine gun, over there! Det är en shock trooper! Jag får filmen att skjuta på dig. That's an enemy shock trooper! Watch yourself! Gas! Så ja. Kommer upp på stranden igen. Tre stycken bakom fyra. Jodå, jag mötte dem. Ja, jag försökte stoppa dem, men det var... Ja, 33-8 i alla fall. This war goes on, so do not lose faith. Prepare to fight again someday, somewhere, for the liberation of all peoples under the yoke of these imperial despots is a cause that never ends. Första. Det är första som. Första fick vi. Victory for the Ottomans in the Middle East would have been seen as a sign of renewed strength in the alien. Ja, men nej, den här kurven är vi väl kvar på. Vi fick en flagga bara, va? Ja. Fick vi inte första zonen? Abandoning their support of the central powers. Nej, det fick vi väl aldrig, va? Vi har inte fick tagit vi någon sektor, nej. Nej. Därför den där är lite missvisande, tycker jag. Vi kom halvvägs till första sektorn.
Det är starkt. Starter och döda bisonoxar istället, tror jag. Det är löjligt. Ska vi prova en frontline kanske? Det finns väl inga som spelar frontline. Det är svårt att hitta. Montgrappa, frontline vi själva. Spela mot varandra bara. Ja, tyvärr är vi inte tillräckligt många för att... Fick vi noll? Noll i attack rating, det är du. Titta, vi är två i alla fall. Jag har aldrig fått förut, tror jag. Nej, inte noll. Nej. Jo, eller fick du och jag det, Micke, någon gång? Ja, det kan vi nog ha fått. När vi spelade någon bana med varandra. Ja, var väldigt nära noll den gången, tror jag. Åh, battle pack. Precis vad jag behöver. Mm, eller hur? Ja, quit. Nej. Det var ju den bästa servern hittills då. Ja. Den ultimata servern hoppar vi ut ifrån. Är du orolig att man hittar en ny? Som är lika bra? Ja, säkert. Shit, jag vet inte vilken av alla dåliga server jag ska ta nu. Det känns som inte många vill vara squad leader längre. Det är bara dåliga server. Han vill att vi ska se fram emot Battlefield 5. Ja, en av de sista gångerna vi spelar det här. Ja, det är sant. Sånt. Ja, det. Faktiskt. Ja, så kommer FIFA kommer nu till Steam, så får se. Är det bara de här banorna idag, eller? Tydligen. You seen the machine guns they got? Vi är tankers. Planes? Fantastiskt. Ja, då vet du vad det blir. Adam eller Bertil? Adam. En artilleritruck kanske? Någon som... Nej, det brukar ju vara man står långt bort och så skjuter man. Ja. A sentry kit is available. Spotted a machine gun! Grenade out! Det brukar vara så. Det är inget normalt då. Nej, för det är en måndag. Ja, det är en måndag. Spot an enemy artillery! Ja, in i bunken nu. Vilken arm? Den första. Aj. Någon som har lite ammo? Ja, jag hoppade inte hitta du då såklart. Nej, såklart. Ja, jo visst, och han är inte skadad. Nej, det gick ganska fort där, Jocke, så att jag gör ett nytt försök. Spare diska! Alltså, jag är det också. Nej, jag bara... Det var lite... Vad är det nu då? Business. Åh, nu börjar likna något. Döda de där inne i bunken än, eller? Nej, vi kastar granater på vänsterplanen. Dödar varandra. Vi ser. Vi ska byta till en medic. Oh. We have lost objective butter. Nu får ni inte komma och hjälpa till här. Fullt sjön att hålla på. Var fan är du någonstans då? Nu sa ju Adam till oss. Så jag sprang med Adam. Jag är fortfarande inne i bunker, Mange. Granat. Var är våra vagnar då? Den ena är vid Bertil. Oj. Det här går inte skitbra här nu. Då får vi försöka mårta. Häpp.
får vi se vem som vinner med. Han bortsar den andra lagets vårdare. Han gav upp. En kyckling alltså. Ja, det såg jag vad han hade emot sig på andra sidan. Rätt att springa. Sam, shock trooper! Ja. Han är en shock trooper! One of theirs! You've taken objective Butler. Spotted an enemy shock trooper! Vi är tillbaka med lite mortis där på vänsterplajen. Ja, ja. Flyttar de bara på flanken. McLaughlin! Enemy shock trooper! Damn it! I see an enemy soldier! That boy's hit! Nej! Åh! Little Tank! Du också? Jävlar. Nej, jag höll på att bli överkörd av dig. Ja. Det var ju massor av bunker bakom mig, Totta. Det går inte att skjuta sönder den. Nej, de är utanför nu. Det är ett litet tuguppsland där. Här delas det ut några pansarvagn. Bakom dig, Mange. Jag tycker det är konstigt att inte bunken går sönder när jag skjuter på den. Ja. Den bunkern så är jag snipers. Nej, jag har shorts där inne. Shock trooper spotted! Machine gun, look alive! Half of our forces remain. We are losing objective apples. Oh! We have taken the sector. Buska då. Clear the sector from enemy presence. Jag tog... Jag bytte... Det beter sig att en kreditkort som kan alltid gå. Return to the combat area. Den kom igen, lite närmare. Jag kommer med bombplan. Vi måste ta oss till
Nej, nej. Fienden kom med bombplan. Ja, men vi har tagit första sektorn. Är det första idag, va? Inga försök att ta Adam. Då tar vi Adam istället. Jaha. Måste ju alla är vid Bertil. Jag var faktiskt på väg till Adam. Då åker jag med vem det här nu är. Ja, vem det här är. Det är som, känns som det är någon halvson till han som körde båten. Det går inte fort framåt. Reparera verkar han inte veta vad det är ens. Så jag hoppar ur. Direkt liksom. Fullt med röt där jag springer, men ändå bara får jag ett headshot liksom. Tripwire. Ja, det blev jag också död av inuti en bunker. Jaha, det är ju. Sniper uppe på slottet. Som man fick göra. Ja. We've been defeated, boys. But remember the Zimmerman telegram. We are fighting not only for the freedom of Europe,
but to defend your mother's wives and sisters back home. Let's go at them again. Varför fick vi inte det på första försöket? Eller var det första? Ja, det var nog första. Ja. We are being reinforced with an airship. Men det är, jag tippar att det där ner skjuter på 3 sekunder. Och så får topp. Ja, 4 tror jag. 4. Ja, då var jag nu skjuten. I luftskeppet. De har ju... Ja, jag tog nästa. 2 stycken vid inne i borgården. Så har de en anti-air bil där inne också. Så de har ju 3 stycken kanoner som matar på den här hela tiden. Aj, och jag ser det. Det är bara... Jag vet inte hur far det tycker jag är imponerande. Ah, vi fick i alla fall ner deras jaktplan. Alltid någonting. Men nu kan jag ju inte skjuta på någonting. Nej! Enemy shock trooper! They go down! Jag lär nog få dö snart. Ja, just det. Batteritruck. Ja, redan nu var det borta. Enemy plane in sight! Där var den borta redan. Ja, jag var 4 sekunder sen. Jo, vi. AT-rocket gammal från andra sidan av kartan. De har tappnat, hade hoppat ur sin artilleritruck där framför Adam. Men de kanske har hoppat in i den igen. Mm, ja, den dödade mig precis så. Ja, för de var utanför den när jag attackerade den tanken. Men ingen revival. Känns bra. Mer till vänster om. Ja, jo. De är till höger också, så det är lugnt. Döda ens blir jag dödad. Åh, en artilleritruck. Jag hinner inte döda någon innan jag dör. Superba attack! Men jag har inte fått upp livet! Oj! Bakom er där borta är det bättre ute till vänster. Jo, jo. Lite höger blir det. Ja, nej, det var ju stort. Han skulle retreata, så... We have secured the sector. Jag fick en... Jag hjälpte han i alla fall. Vad har du då gjort för fel, Micke?
Jag skjuter dem så de andra bara dödar till 90%. Vi tar och ses här, eller? Ja. Så man får göra det, för att skjuta andra sorteringarna. Tack. Ja, han är här. Aj. Precis bakom muren. Ja, så. Thank you. Han tog mig bakom. Ja, dödade det. Var det skönt? Nej. Jag snivade i ryggen. Nej, nu får du stänga av. Nej, fan också. Där uppe. Men så måste jag ladda om. Bara var en enkel fråga liksom. Varför hade han inte laddat om en peacekeeper för? Därför så hade vi... Det är för öppet för alla. Ja, exakt. Ingen diskriminering. Nej, diskriminering. Nej, Karlsson heter diskriminering. Bengt, vad är det med ditt snipegevär? Du snipar hela tiden. Det här är inget snipegevär. Nej, men du får fan ta fram ett snipegevär. Det är Mange som är sniper. Mange som är det. Det var länge sedan jag snipade nu faktiskt. Ja, sitter i vänstra torsdag och man skjuter oss som små råttor. Ja, precis det där, när jag skulle skicka en gevärskanat på honom så... Häpp! Ja, snipa det igen. Okej, medic-låda. Tack. Ta den här vägen. Oh, shit, the mortar truck kommer. Half of our forces remain. Whoopsan, sa. Ja, där stod den, ja. Ah, vad helvete. Ah, ja. Vi kommer in, då vet vi att mortartrucken står till höger när man kommer in. Mhm, den åker iväg nu. Den flyr ut genom grinden. Så att mortartrucken hade flyttat på oss. Men den hade det. Bra, spåna in och du direkt. Ja, du... Du kan spåna in på mig. Nu ska jag demo! Känns som vi är omringade här utav. Ja, han satt ett sånt fint headshot. Nej, det är därför. Ja, jag vet. Under fire, kan ni hålla er vid lysen? Nej, jag håller på att ta radarn. Jag tror vi lyckades till slut. We have taken objective apples. Throw the grenade! Ja, men om fram tank så gick det. Ja, då får man pay the price liksom.
som han skickar på sig själv istället. Med där framme sen. Vad fint det flög. Vad var det nu för de fel? De finns där till höger, Micke, också. Ja, kommer jag på borggården nu. Of our soldiers remain. Är någon som lever? Ja. We have taken objective apples. Vad fan, då är det inte utan att man slår dem en gång. Det som ser ut att han kan vara. Jag trodde de dog på ett sätt. Nej, jag tror inte det, va? Den var ju helt kass. Släng inte handgranaten ut. Ah, jag fick några alla. Ja. Jag dog, men dog inte för spelet. Lost this attack, boys. Fick jag can and we will attack one last time. So send your battle cries across the roof of Europe and let's move on them again. Den är bra. Den är bra. Ja. Hur många gånger ser vi på luftskeppet då? Hur många sekunder den här gången? Matthews. We are being reinforced. Jag är positiv. 3 minuter. 3 minuter? Ja, 3 minuter. Oj, oj. Tror att de är världsmästare som kör Jocke det? Jocke dör efter 1 minut, men skeppet tål. Ja, det är precis. Det brukar det vara. Varför får jag ett kulsprut här uppe? Jag vill inte vara där uppe. Ja, jävla bäck. I see enemy soldier! Enemy soldier is attacking! Där dog jag. Ja. Ja, 10 gånger pengarna. Tack, 250. De har ju en stridsvagn som skjuter igen. Ja. Det är duktade trots att... I see an enemy! One of the soldiers sighted! Enemy tank, stay low for it! Jag dog igen.
Medic, du står precis bredvid mig. Åh! Oh! Första reviven idag. Men du dog igen. Return to the combat area. Just det, du springer mycket. Ja. Det är tungt lastat. Klubbar det någon alla fall. Nej, det är så han springer mycket. Det är inte det, va? Kanske fram. Ja. Xabria. Enemy tank! Over there! We have taken objective. Kan vi ta det jävla? Det här skiffen är fortfarande. Ja. Enemy medic, here! Beror på att jag står Top Gun. Skjuter... See an enemy scout! Flygdamen. Kan vara det. Dödade snubben som stod sikta på er. Bra, bra. We are losing objective butter. Squad wide. Nu ska vi se, var tog flygplanen vägen? Är jag ny då? Ja, bra. Har de skjutit ner flygplanen? Nej, 10% på. Med dig. Revive! Oj, nästan den här sekten också. Under fire där uppe. They sent up a shock trooper! Han är... Han flyger ju länge. Jaha. Och de pengarna du. Jag har dödat två mycket. Där nu. Blev jag träffad. Oh. Jag gjorde en lite ful, en använde red zone och sprang in bakom dem. Ja. Det blir så. Väcker minnen. Vi väcker minnen från BF3, eller från... Ja. Nej, vi ska köra med kniv. Eyes on the damn shot! Ända med dig! Revive me! Asså, nej, det här behöver du. Ja! Ja, ja. We have taken the sector. We have secured the sector. Jag fattar inte hur de kan hinna sikten när man springer ut i karriär. Åh, fick en ganska bra killstreak. Jaha, du. Nu skjuter de på Mange också. Hur var det? Du har en heavy truck framför dig eller något, Mange. Ja! Den är död. Jag fick inte det.
Jag spånar in där också då. Och hoppar ut på en gång. På din vänsterknapp. Them. Poison gas! What's your order, Sergeant? Bra chargeat där, Mange, med. Ja. Tanken. Vad i helvete tryckte jag på F3 istället för F3? Fan! Ja, ja, men det var bra. Du ryckte fram riktigt bra där. Men det är så man behöver göra ju. Ja. We have taken objective apples. Overrun them! Come on, boys! Shock troopers! Man har 3 kilo till med Martin och Henry. Så händer grejer på Ekerö, är det det du vill säga? Ja, jag får Martin och Henry Sniper Edition. Ja. Jaha, ingen bättre. Nej, nej. You are now the squad leader. Okay. Det var väl för väl. Det funkar i spelet. Oh, nej. Oh, you're losing objective apples. 297. Oh, då är jag på. Då har jag sköpt mig i ryggen. Jag blev dödad genom muren, men... Han är mitt bakom muren när han dödade mig. Var var då? Who the man? Vi måste få ner det där flygplanet. Är de är bakom oss. Till vänster om Adam. Kom igen då, Medix. Jag vet ju var han är. Det är flera bakom oss. Står nere till höger. Först den där grinden bakom. Land Creeper, one of theirs. Jag gjorde en charge. Här flygplan. De har en liten tank. Det är en liten tank. Till höger, murdelen till höger där nere. Vi är på höger sida om oss. Ja, det är min man. Martini Henry hade han. Nu ska vi se här. Bakom oss! Nej, men. Perform 25 kills of bayonet charge. Det var ingen som sa innan. Ja. Ja. Sniper. De är bakom murarna liksom. Borta till höger. Jag spålar in på mig, Tomp, och så försöker jag en gång till. Här ligger vårt luftskepp också. Ah. Det är en av de där som
vakna bakom en granat. Light tanken är bakom muran också. Det är bara att samla kills här nu. Ja, precis. Slaget är förlorat. Var man för sig. Nu får han komma in på dig. Igen. Jäkla piskväl. Ja! Döda lite sniper där. Jag använder lite... Jag använder lite red zone igen. Ja, just det. Nu ska jag döda några till. Det är lite tank vi Adam, men jag tror han dog. Det var inget bra ställe där bakom det luftskeppet liksom. Man kunde inte skjuta granater igenom. We lost. It's over. Ja, det var ju den bästa kvällen någonsin, va? Ja, jag såg det att det skulle ha en sån här kväll. Vi får tacka BF1 för det här. Vi vann inte en enda omgång, va? Nej. Så tacka BF för de här åren. Ja, ja. After 4 years of war, the will of the German people was breaking and its empire collapsing. With American troops still arriving in Europe, an allied victory would still have been likely. Vad för någonting? Men på torsdag är BF5. Inbrottstjuven. Thief. Ja, thief. Det är jättegammalt. Ja. Nej, det är nytt. Jaha, har kommit remastered eller någonting? Ja, det måste det vara. När man smög runt med pilbåge och grejer, sköt vatten på facklor och sånt. Nej, ja, det här var i Beverly Hills. Ja. Oj, sju! Det var bra nu. Nej, inte det fint. Mycket mer, men ja, precis. Först sju, det är amazing. Vi trycker ner oss ännu mer. Ja, men vi är tvåa. Ja, tvåa. Det är konstigt att tre i vårat lag är vi är bäst, liksom. Men ändå kan vi inte vinna. Nej, det är också skumt alltså. Ja, men han blir scout level 31. Ja, bra Mange, resupplies. Bra, bra. Hörs under veckan då. Ja, det gör det. Tja, tja. 37-15 är väl inte så illa pinkat. Nej, det är ju okej. Det är väl svårt att klaga på.